Ja, självklart. Både negativa och positiva, självklart. Det var en händelse för något år sedan när jag slog ut en tand här. Så det kanske inte var så roligt. Du spelar vidare, hör du? Ja, man kan inte gå av för det. Simon Strand, välkommen till IF Elfsborg. Hur känns det här? Det känns jättebra faktiskt. Det har tagit ett tag, men nu är det äntligen klart och det känns jättebra. Ivrig att få komma ut på plan och visa upp vem jag är. Vad visste du om Elfsborg? Ett jättebra fotbollslag. Har många titlar i bagaget och en bra fotbollsstad. Så att det ska bli riktigt kul. Borås Arena har vi precis bakom oss. Har några minnen från Borås Arena? Ja, självklart. Både negativa och positiva, självklart. Det var en händelse för något år sedan när jag slog ut en tand där. Så det kanske inte var så roligt. Du spelar vidare, hörde jag. Ja, man kan inte gå av för det. Hur är du som spelare på plan? Skulle säga att jag är väldigt aggressiv, löpstark. Ger 110% i varje situation. Och hjälper laget till fullo. Mm. Jagad spelare har vi hört. Varför just Elfsborg? Nej, jag tycker att det är väldigt intressant. Och snackat lite med Jimmy innan och det känns väldigt bra och det känns rätt för mig. Mm. En stockholmare som flyttar ner till Borås. Precis. Har du känt något på stan? Nej, jag har inte hunnit göra det än, men vi får se. Det kanske blir någon middag ute på någon fin restaurang, vi får se. Kanske med Jonathan Levi, som du har redan lunchat med, har vi fått höra. Precis. Men ni känner sig varandra sedan tidigare? Ja, precis. Det blev inte jättemånga dagar, men vi får nog lära känna varandra bättre de här kommande dagarna. Härligt. Den allsvenska säsongen drar ju snart igång. Hur ser du på kommande tiden att träffa grabbarna och börja träna? Nej, självklart ska det bli kul att komma igång. Som jag sa, jag är väldigt ivrig att komma ut på planen och sätta igång arbetet. Det är det jag ser fram emot och börja jobba med det. När kör du igång? Imorgon hoppas jag. Härligt att höra. Varmt välkommen till Elfsborg. Tack ska du ha.